Vår son Viktor var så fylld av liv och glädje. Men vid ett års ålder så drabbades han av cancer och han blev bara 19 månader gammal. Efter Viktors död så var tillvaron bara ett enda stort mörker. Tills vi fick reda på att jag var gravid. Efter Vilma föddes så fylldes våra liv återigen av ljus, hopp och glädje. Och vi kändes att vi äntligen kunde börja andas igen. För visst hade väl våran familj lidit tillräckligt. Men vi hade fel. När Vilma bara var 2 år gammal så var hon och hennes morfar med om en fruktansvärd bilolycka. Och det var en mardröm för oss som föräldrar att återigen behöva sitta i sjukhuskorridorerna och invänta ett besked om vår lilla dotter skulle överleva. Ursäkta. Ja, men snälla, kan vi inte få gå in till henne i alla fall? Fan! När jag kom in till sjukhuset så låg hon alldeles stilla, orörlig på en brits. Det såg precis ut som att hon sov. Och jag kom ihåg att jag frågade läkaren, varför är hon så tyst? Och då sa de till mig, ja, det är det vi är oroliga för. Då kände jag bara, jag hoppar. Jag klarar inte av att begrava ett till barn. Ingen förälder ska behöva göra det. Jag och mitt barnbarn Vilma hade varit ute på en fisketur och beslutat oss för att åka till Västerås. Så ser jag att det stod folk på motorvägen. Så att jag förstod att det var en olycka. Så jag släppte ju gasen på en gång liksom och gick ner i hastighet. Och genom att de redan hade fått hjälp där så åkte vi vidare. Och sen kommer jag inte ihåg någonting. Jag och min syster var på väg till stallet och så ser jag en liten grå bil. Den andra hinner jag inte ens reagera på att den kommer. Det smäller bara. Ring ambulans! Så ser jag att det sitter ett litet barn i bilen. Sen springer jag bara. Jag är rädd att bilen ska övertändas. Det låter fruktansvärt när hon skriker. Det var en liten tjej som satt där. Hon måste bort. Fick och hämta någonting och slå in glaset med. Ta det tröjan och så hon inte får något glasbitter. De gör det precis som jag säger. Det brinner! Vakna! Vakna! Så jag var så chockad. Vakna! Du måste gå ut! Hon har hela tiden skrikit innan, men när jag vänder mig om så känner jag att hon blir helt slapp i kroppen. Och blir tyst. När vi fick reda på att hon skulle klara sig utan några men så, bortsett från när hon föddes, var det den lyckligaste dagen i mitt liv. Susanne, för mig och för vår familj, är en underbar person. Hon har räddat vårat liv också, inte bara Vilma. Att lilla jag kunde göra någonting så stort, det känns fantastiskt. Susanne är ju Vilmas skyddsängel i allra högsta grad. Men jag tror ju Viktor var där och skyddade sin lilla syster. Det var precis som att det var en skyddande bubbla som hade legat över henne. Viktor! Han ville sin mamma att min mamma skulle bli ledsen. Så det är därför han skyddade mig. Susanne är en hjälte för att hon tog kommandot vid en bilolycka och räddade livet på 2-åriga Vilma.
Välkomna svenska hjältars skyddsängel, Susanne Bergström. Kära, kära Susanne. Jag hoppas att det tar dig av glädje den här gången. Ja då. Ja, det. Du kom till platsen. Du agerar otroligt rådigt och du visste precis vad du skulle göra. Hur kommer det sig? Jag jobbar i Försvarsmakten och vi får mycket utbildningar där. Plus att jag har smågluttat lite på tv ibland och tittat på de här SOS och 112 livräddarna och sådär. Allt man lär sig alltid via tv, så är det ju. Men det var ju också andra som hjälpte, men det var du som hade kommandot. Det var andra som hjälpte, vi skulle vilja passa på och skänka en tanke till alla dem och tacka för er hjälp, kära ni. Men det är du som är vår hjälte här idag. Du tog in i den brinnande bilen, du fick tag i Vilma. Fick du någon kontakt med henne där? Hon skrek bara och blundade stenhårt med ögonen. Och sen tappade hon medvetande på vägen ut i bilen. Ja. Har du fått se henne vid medvetande? Ja, det har jag. Det var otroligt häftigt att få se hennes blåa ögon. Det var fantastiskt. Mm. Naturligtvis är ju hela familjen här för att tacka dig. Det hade du säkert räknat ut vid det här laget. Men här kommer de. Välkomna Vilma med familj. Mamma Sofie, pappa Peter och morfar Christer. För vad du har gjort för Vilma, och vi hade ju inte överlevt att ha förlorat ett till barn. Så tack. Kära Susanne, från botten av mitt hjärta vill jag tacka dig för den fantastiska insatsen du gjorde på olycksplatsen. Det räddade livet på mig och Vilma, och jag skulle aldrig förlåta mig själv om det hänt någonting allvarligt med Vilma. Tack så jättemycket. Tack Susanne för att du räddade mitt liv.